Välkommen till Mårtenssons orienterarskola. Det var en jävla orientering här. Kartan är feltryckt som vanligt. Ja, det har gått bra. Klockan fyra. Och fyra, vad skulle jag? Nu ska jag ta en femte på hemvägen. Det är alltså att hitta ut. En jäkligt bra sysselsättning. Tråkigt för dagarna eller vill hålla sig i form. Orn out. Kålsa. Plats. Det skulle gå bra. Jag tror jag håller mig till stigarna. Det får räcka. Så jävla oländigt. Krypa genom där. Nu har man ingen tid att pressa. Det är bara att smyga på och njuta av våren. Warn out. Jag får nog gå ut i skogen i alla fall. Så kan det gå. Kom på nu att jag gick och småpratade för mig själv. Och så sa jag, ja, då följer jag bara den där höjden bort till det viker av. Sen ut i bussen mot det blöt. Jag låter som en orienterare. Det kan man ju inte kalla mig för. Ja, det var bara det. Ses snart. Igen. Just passerat en djurbäck. Men fan vad glad man blir. Man bara går rakt på. Utan stigar eller sådär. Fusk. Fusk. Där var det ju ingen. Jaha. Hej, titta. Da-da-da-da-da. Fan är nummer det? Ja. Ser ni? Där uppe. Någonstans. Det är fler som håller på att hitta ut. Han tog vägen. Jag trodde det var en jävla helg. Det var det inte. Vi får se här uppe kommer han. Bakom trädet. Han letar efter samma benet som jag tror. Där igen. Ser ni? Oj. Där igen. Kolla. Inte bara jag. Hopp, det var dagens övning. Jag tog de kontrollerna jag tänkte. Det var rätt och skönt. Det är nu man inser att man skulle ha med sin ryggsäck med lite kaffe. Det hade inte varit helt fel. Då får jag göra nästa gång. Mycket trevligt. Sen var det en stig. Man kunde tagit dit jag skulle. Men det är skitsamma. Roligare så här. Ja, får se om man dyker upp igen. Med ett nytt reportage. Hej då. Over and out.